Peppe, prata! Kom igen! Upp med huvudet, upp med huvudet! Tillbaka till gard på en gång. Här är lugnt, Robin. Här är lugnt, tillbaka till gard. Här är lugnt, här är lugnt. Nej. Bra. Bra. Attackera från garden på en gång, Robin. Jobba högt med benen. Jobba högt. Bra, Robin, kom igen. Jobba högre med benen, Robin. Upp med benen. Dra ner den, dra ner den, dra ner den. Ryck ner den, ryck ner den. Använd benen och ryck ner den. Ja, Robin, du vet precis. Kom igen nu. Ha det lugnt. Bra, Robin. Bra, Robin. Bra. Jobba armarna, jobba armarna. Han leder upp med benen. Bra, Robin. Kom igen. Du vet precis vad du vill. Kom igen. Bra. Bra, Robin. Bra, Robin. Kom igen, Robin. Svepan där, Robin. Svepan. Så mission eller svep. Jobba hela tiden. Bra, kom igen nu, Robin. Ner man ner. Bra, Robin. Du vet vart du vill. Försök inte på den där första kontroll. Kom igen. Ryck ner den. Ryck ner den. Där. Kom igen. Bra, Robin. Hopp upp. Bra, Robin. Ta loss hans ben och kom upp där. Ta tag i hans huvud. Där, ja. Kontrollera. Kom igen. Crossface. Bra! Bra där, Robin. Passa på att speglas under tiden. Ja, precis. Anna. Ryck ner vart han var. Så det är han igen. Så ner han till dig. Bra, Robin. Kom igen, Robin. Kom igen. Robin, lätt. Kom igen nu. Ställ dig upp annars, Robin. Ställ dig upp annars. Tryck bort den och ställ dig upp. Robin, kom igen. Kämpa, kämpa. Vänd in mot honom. En och en halv. Ja, just där. Är det? Jobba tillbaka handduken. Bra, Robin. Kom igen. Inte mycket kvar nu. Kom igen. Jobba escape därifrån. Du vet vad du brukar göra. Kom igen. Vänd in mot honom. Brygga. Break. En minut kvar, Robin. Brygga och rulla. Kom igen och kämpa. Försvara armarna. Brygga och rulla. Brygga där och ta målet. Kom igen. Kom igen nu, Robin. Bra, Robin. Kom igen. Du vet vad vi har pratat om. Kom igen. Ta tillbaka handduken. Ta tillbaka handduken. Så går du ut den vägen. Med din vänstra arm. Med din vänstra arm. Ta handduk med din vänstra arm. Räcka. Tryck på hans låda. Kom igen nu, Robin. Där ja, tillbaka till halvgård. Kom igen nu, kämpa. Skydda armarna. Kom igen nu, kämpa. Stör hela tiden. Kom igen nu. Bra, Robin, brygga. Kom igen. Räcka, tryck på hans låra. Bra. Bra, kom igen nu. Kör sista nu, Robin. Kom igen, sista. Kom igen. Jag ska på sista.